Sydsvenskan TV med Andreas Windheim efter 0-3-förlust mot Chelsea, men en väldigt bra första halvlek. Ja, jag tycker det är en bra första halvlek. Vi släpper inte till dem så mycket och vi klarar ändå att skapa 2-3 halvlägen. Ja, vi går in med ett bra självförtroende in i halvlek. Vad händer sen? Nej, de får ju den kontringen som gör att det blir 1-0. Och vi deppar lite mycket, även om det är målet. Det inte har så mycket att se, vi måste ändå göra 2. Och sen får de 2-0 på ett frispark. Och då, det är svårt att göra något åt det. Och vi får ett rött kort, så då blir det kört för oss. Men om du ska summera över 2 matcher över 180 minuter. En bra prestation trots resultat? Ja, det finns många goda perioder där vi... där vi faktiskt klarar att skapa chanser och skapa tryck på Chelsea. Och det är ett hyfsat Premier League-lag vi möter. Så vi får ta med oss de goda perioderna och samtidigt så visar de på den nivån här att man blir hårt straffat för misstag. Du, lång Europa-resa, har ni lärt er mycket? Ja, jag har lärt oss otroligt mycket. Vi har visat att vi kan slå undanifrån i alla matcher, även bortaplan också. Vi vinner mot Besiktas i 2 matcher. Ja, komma tillbaka hemmaplan med under 2-0-läge. Så vi visar att vi har en bra moral i laget och det är mycket att bygga vidare på. Och du, till sist, på måndag är det tipscup, eller tipshallen i Växjö som gäller den svenska cupen. Orkar ni liksom ladda om direkt här? Ja, såklart. Vi har mycket motivation till att vinna den cupen och nu är det väl gått all för länge sedan Malmö har vunnit den. Så vi ser fram emot den cupen och vi ska ta 3 poäng. Tack så mycket, Andreas.